hälsar. Välkomna ska ni där, var tillbaka till en helt ny video här på kanalen. I dagens video ska vi göra något riktigt roligt som vanligt. Det är Rögle mot Frölunda idag och vi möter då Frölunda på en hemmaplan. Och idag har vi fått reda på att 1 november kommer det bli 300 pers på arenorna. Och det är en bra bit på vägen mot fullsatt som sagt. Men jag tycker det är rätt bra att man lättar lite. Samtidigt som att egentligen tycker jag det borde kunna vara mer. Men det är bra för andra saker också, som bio, hitta och lite. Att de släpper på restriktionerna lite. Men i mål ikväll är Kristoffer I. Falk och Johan Gustafsson får inte stå idag. Som Jonsson, Hansson, Jelina och Seider kör. Och sen kör Lesund och Ekstol och Johansson som extra back eller hundeback. Och så är Craig Shearer bänkad. Första linan är Anton Bengtsson, Simon Ryfors, Nils Uglander, Dennis Eberberg, Mattias Högen, Daniel Saar är andra linan. Liam Ritzet, Ben Smith och Paulola. Så har vi Elström, Ferguson och Mattsson. Och sen Erik Andersson som extra. För vadå? Men det är de kedjorna vi har idag. Och ja, nästa, jag vet inte när den kommer, om det kommer då idag. Denna video kommer på fredag, om denna kommer på lördag eller söndag. Nästa video då är Rögle säsongsläge. Glöm inte att kolla in den serien också, för då möter vi Malmö Redhawks på som ett derby som sagt. Så glöm inte att kolla in de videorna också som sagt. Men om ni gillar denna serien som sagt, glöm inte tumme upp klippet, kommentera och knundra, prenumerera så på notisfråga för att inte missa nästa match. Och nästa match är mot Skellefteå på lördag och den kommer vi göra video på också som sagt. Vi kommer göra videos på varenda video, eller varenda match, nästan varenda match i alla fall har jag tänkt. Det finns någon match jag nog kanske skippar nästa gång, och det är, ja men det är en match som sagt mot ett lag vi redan har spelat på, och det är på deras hemmabana som sagt. Så jag kommer kanske skippa och titta på. För ja. Men vi sätter igång med matchen. Så vi ses i Katrin Arena. Och jag är inte Katrin Arena. Men vi ses där i alla fall. I arenan ses vi. Fast i min tv-soffa. Men ja. Kvällen. Och låt som att jämna bataljen. När de används de senaste matcherna. Och målskott också faktiskt. Ett lag som har en stark defensiv. Hemmalaget kör sig redo för att äntra isen här i Catena Arena då. Hemmamatch. Första på ett bra tag. Och där finns det alltså i bagaget. Nu in i hemmaborgen igen som man inte har förlorat i den här säsongen. Isen är alltså den nedsläckta arenan alldeles strax, även bortalaget Frölunda. Rögle spelar i sina vanliga gröna dräkter. Frölunda då i vita. Och då är vi igång. Den här fina passningen rätt igenom. Bra täckning av Karlsson som slutar där. Från Patrik Karlsson, som hänger upp sitt fjärde för säsongen. Han har inlett starkt, Karlsson. Han gjorde 9 mål på hela förra säsongen och redan nu alltså uppe på 4. Han suger tag i pucken här och så skjuter. Så går det när man har Kristoffer I. Falk i kassan. Helt sinnessjukt. Leo Bristedt kvitterar direkt till powerplayet! Och pang, bom, swish, vilken mål av Leon Bristedt! 3 sekunder in! Ja, det tog 3 sekunder i powerplay, sen kvitterade Rögle.
Hon har fått göra sitt andra mål i denna säsongen. Som hittar rätt. Åh, vilket skott och vilket mål av Bristedt. Som lyckas få in den. Här sitter de i sin restaurang. Som man får göra nu för tiden. Här, som sagt, två mot... ja, det här läget. Första perioden är slut. Frölunda kom ut ganska starkt tycker jag ändå. Och så får de ett mål på en teknisk utvisning. Som jag inte vill snacka om i alla fall. Men de gör mål där 1-0. Jag tycker de har... De äger typ matchen ända fram till dit. Och sen när vi får powerplay och sätter Leon Bristedt in kvartering. Så tycker jag det är lättare på trycket för Frölunda. Vi kommer in i matchen och sen sista 10 är det vi som har matchen helt enkelt. Och skapa lägen. Inga bra powerplay, men vi skapar läge ändå i 5-5. Och viktigt att man kan göra det också och inte bara i powerplay. Men vi sätter igång med andra perioden, så vi ses där. Perioden. Ja, utvisningarna såklart. Det är som alltid viktigt. Hålla sig ifrån då. Rydfalk här i bild och tillsammans med Rubin. Har... sett stabila ut. Det får vi se nu, för nu drar den alldeles strax igång. Och där är andra perioden igång. Gör allt poäng här. Och mål. Två senast mot Malmö. Och nu gör han ett här också. Ja, Friberg här alltså, som tar tag i pucken och snurrar. Och så knäpper han iväg det här skottet. Det är en styrning, eller går den rakt in? Specialitet det här, Höglander, att vara irrationell och utmana. Och det här kvittering alltså, men... och det är efter Sjögrens passning upp och Jennings nedlägg. Och sen är det ju Everberg som inte får till det där riktigt. Han är lite snabbare där i den där rörelsen, så kan det mycket väl bli två. Så jävla gud, Bengtsson kvitterar till 2-2! Alltså Bengtsson gör sitt andra mål i box för den här säsongen! Och avslutet där är inget fel på heller. Oh my god! Jag ser ingen hoppa tätare. Kom igen nu! Och så gör han det på egen hand. Ja, det är läckert mål av Bengtsson ju. Det gäller bara att hålla ut det här nu. Som sagt, det här boxplayet. Och så får vi hoppas att vi kan klara det. Alltså herregud, vad fan har du på med Rifalk? Grädda någonting, alltså någon gång. Så vi hade ett par riktigt bra säsonger i Finland. Innan han kom tillbaka. Fan har du på med? Släpp in allting i den här matchen eller? Och kan leverera poäng här ikväll och mål. Får man ens gå in i målramar? Ja, det får man tydligen nu denna säsongen. Helt sinnessjukt. Nej, man kvitterar! Vad är det här för match? Vad är det här i match? Vad händer? Tätare! Jag synger. Jag kommer och är det för skott över Dennis Everberg. Oh my god! De är vackra på olika vis. Lasers 3-2 och Everbergs 3-3. Det här målet är så vackert. Lasers med brottarmål. Och Everbergs härliga hand. Och då får vi hoppas att det slutar 3-3 nu. Och shorthanded mål från Bengtsson. Då är två spelarperioder slut. Det står 3-3 och det är tre snabba mål i slutet. Och inte jättebra match för Kristoffer Rifalk. Jag tycker att han släpper in målen för enkel. Bland annat de två första i alla fall. Tredje kan han inte kan göra så mycket med. Första målen. Och tredje målen, alltså som jag sa där. Alltså man måste fan sätta någon gräns. Antingen har man en gräns att man inte får vara målade. Eller så har man en gräns att man får vara målade. Alltså röra målvakten på något sätt.
Alltså, det finns bara två alternativ. Det finns inga alternativ att man får vara i målområdet och man drar målvakten, tycker jag. Jag tycker att det ska vara en regel. Antingen inne eller ute. Antingen förstöra lite. Inte jättemycket såklart, men förstöra lite. Och ja, den andra perioden är ingen bra period av oss. Ingen bra period av Frölunda, tycker jag heller. Men bättre period av Frölunda, ärligt talat. Jag tycker de spelar bättre och de förtjänar nog leda faktiskt ändå, tycker jag. Men det är skönt att stå 3-3 och nu får vi stå upp i 3-3 i alla fall. Som sagt, ja, vi får hoppas att de kan inse det nästa säsong, vissa regler och kolla upp och att man måste ha på ett sätt i alla fall, inte bara regler, alla regler. Och sen de här slashingarna, jag såg jättemånga, jag såg några slashingutvisningar som skulle kunna vara för förunderna. De slår på vår klubba, nej, man ska vara hårdare, men det ger de inte tydligen. Och det kommer de inte vara den här säsongen, 100%. Men som sagt, vi sätter igång med tredje perioden, så vi ses där. Här i rummet jag håller på att ge Mursak sitt första mål. Håller i och håller i och vägskottet, men den sitter alltid i klockan där. Ledningen här när han finns på bortre stolpen och inte riktigt får ner pucken, som ju är ganska svårhanterlig. Visar sin fina klubbteknik. Bra aktion av Rifa, eller Nils Höglander. Höglandaren kan bara le åt situationen. Kolla! Ryfors ut till Höglander. Pucken upp i luften. Det går via stolpen och ner. Och så lägger den sig bara precis framför mållinjen. Det går inte att komma mycket närmare sådär. Bristet gör mål! Det är väl Ryfors som gör det! Simon Ryfors gör målet! Och det är 4-3 powerplay är det. Eller är det slut på powerplayet? Han får in den bakom rubin efter Höglanders nära mål innan. Höglander bryter sig in där. Moisaide hittar till direktskott för Simon Ryfors. Åh, vilket mål. Åh, vad nice. Nu håller vi det här. Och det är 4-3 till Rögle. Simon Ryfors. Och kvitterat. Första målet för säsongen. Theodor Lennström med skott utifrån. Och den Ando Bengtsson gör 5-4. Och där sitter de i Rögle så fan. Kom igen nu. Säg att du över nu. Det kommer garanterat bli förlängning annars. Om de gör mål. Jag tror inte de kommer kunna göra två mål. Men Anton Bengtsson gör det. Nu får det vara över. Här går man. Åh, vad man njuter i denna sekund. Och nu håller ni det här i Falk. Nu håller du det här. Och ni andra. In i Frölunda faktiskt. Nu verkar det vara sex man på isen till sist. Då är det 1 minut 10 sekunder kvar nu utav matchen. Oh, icing. Frölunda, teckning nere hos göteborgarna. Då bör ju rubrik skickas in i mål igen. Undrar om man kan ha två mål i offensiv zon. Går det? Eller? Inte vet jag. Friberg vill påpeka någonting. Ja, det blir ingen timeout, eller? Du är väl icing, eller? Det går inte att ha timeout vid icing, vad jag för mig, men kanske det går, inte vet jag. Säger han. Ja, domaren ska informera kring det här nu. Han gjorde tecken på att han var först Grundberg, men... Ja, det ska läggas till
En utvisning där. En utvisning. Kom igen nu då. Rätta så kunde kvar. Max Friberg. Håll det. Skicka mot mål. Det är ett dumt ner bakom kassan. Kucker in framför där. Bort, bort. Bort. Måste komma ett sista skott nu från Frölunda. Kommer det? Nej, det gör inte det. Ja då, vi vinner. Så jävla gött. Och vi vinner mot Frölunda. Och femte raka seger. Jag trodde man att det är sjunde raka. Tror vi hade två vinster där raka innan förra säsongen. Och nu tar vi en seger. Åh, vad skönt. Åh, vad skönt. Vi vinner mot Frölunda och de kan inte slå oss. Och det är så jävla gött att vi egentligen slår Frölunda nu igen. Och vi går ut ganska svagt i en första period. Frölunda börjar bra, gör mål. Håller inte det bra ledningen då när de drar en utvisning. Vi får powerplay vid det här kvarteret och där kommer vi tillbaka en liten stund efter det. Och sen andra perioden, alldeles svänger hela tiden. Inte jättebra håll, spelar något av lagen. Lite slarvigt. Och det öppnar upp för alla fyra målen då. Som det blir. Ja, och sen kommer tredje perioden. Lite samma sak, känsla kanske. Inte i det bästa hockey, men ändå. Det är ändå bra försvarsspel av oss, tycker jag ändå. Frölunda får kanske inte så mycket lägen här och vi först gör vi mål via Simon och sen kommer Frölunda kvittera och sen kommer Anton Bengtsson och trycker upp pucken i krysset till 5-4 och där händer inget mer, rättare sagt inget mål sker och det blir vinst för oss i alla fall. Men som sagt, om ni gillar den här serien, glöm inte tumma upp den. Kommentera och nummer prenumerera så på något sätt för att inte missa något. Så kommer tabellen också upp på skärmen. Så hörs vi antingen imorgon eller på lördag. Med Rögle säsongsläge eller kanske Karlskoga säsongsläge. Vi får se när den dag är igång. Men ha det fett och hej då helt enkelt.